Välkomna till videon. En vlogg. Först och främst tack så hemskt mycket för alla kommentarer på senaste videon. Jag la upp den för mig var det igår kväll. Så att jättetack för ert stöd. Just nu befinner jag mig på kontoret. Det är onsdag idag va? Mm. Jag har precis kommit ifrån ett möte med Kanal 5. Där vi har gått igenom lite kring marknadsföring av Wahlgrens Värld och alla de här klippen som ni ser och allt det där. Och nu har jag bara på mig en skittråkig outfit och är på vårt kontor där vi ska ha styrelsemöte idag. Och sen så ska vi faktiskt ta oss hem till morsan. Och jag har nytvättat hår som jag inte haft på väldigt länge. Och alltså har mitt älskade schampo som gör det så här jättemjukt. Men jag tänker att jag tar det i någon annan video. Men välkomna! God dag! Du håller på att fixa min nya telefon. Ja. Så nu har jag äntligen två. Det känns ju skönt. Du fotar med den. Ja. Och jobbar med den. Ja. Men jag är faktiskt jävligt taggad på att testa en slamsung. Mm. De ska vara jävligt bra. Ja men kameran ska vara helt sinnessjuk. Har du sett det här med Julians? Ja. Ja det är faktiskt en bra så. God dag lilla vavisar. Är ni här? Alltså jag orkar inte så att ni är. Nu blir det lunch. Och det här är från ett ställe som heter Mesh. Ligger inne i saluhallen. It's a favorite since I was a kid. Den här salladen påminner mig faktiskt om min pappa. För varje gång jag var med pappa så gick vi alltid till. Det hette inte Mesh eller Planet Food förut. Och så åt vi en lång lunch där. Och jag har ju min favorit wrap där. Mm, och nipple. Flash. Var det? Ja men man ser mina nipples. Ja, och jävlar Lovisa. Men gud vi ska på styrelsemöte. Vi har ju kort. Ja, vet jag. Oj, okej. Okay. Tja. Kul att du kom förbi. Mm, kul va? Ja, Nicka, den hålls typ en timme. Mimimi! Men du hicka! Hon har sån hicka nu så det kommer låta. Men gud, oj! Jävlar! Sådär, styrelsemöte avklarat. Vanligt möte avklarat. Alltså content. Möte. Nu ska jag hoppa in på toaletten här och ta mig en liten piss. Och sen ska vi gå ner till bilen för att vi ska åka hela vägen till Lidingö och träffa mamma. Vi ska för mamma vet att vi ska med mat till dem också. Var är mamma någonstans, Dino? Mamma kommer där. Oj, oh, så gott. Alltså kolla hur mycket jag köpte dem. Bullar, chokladbollar, oh my God. Bröd, äppelmust. Vilken drömdotter. Alltså jag är faktiskt en drömdotter. Mm. Jag känner det i hela min själ, vet du. Lite så. Såg du inte min senaste vlogg? När mamma var hemma hos mig och så här, alla vi andra umgås vid köks... alltså när Filip lagar mat och pratar och lär känna varandra. Ja. Och mamma ligger bara med, alltså så här, bredbent och kollar mobilen och bara... Alltså hon är som tonåring. Mm, så serverar henne skärk och... Bara, vem som dig? Ett avbarn skulle jag säga. Vem som mamma? Ligger ni och väntar så fin på mamma? Du verkligen igga min först. Du verkligen igga min tutning. Ja men jag fattade när jag började springa att det var du som tutade. Köpte du då gumman? Nej men det blev en skagenröra till Theo. Wow. Fan vad dyrt det var, 300 spänn. Har du bra till skagenröran? Men jag köpte bröd på andra stället. 300 spänn för lite skagenröra. Men den såg så jävligt, ska smaka lite. Bara lite så här. Mm. Det är gott. Jag har tvättat händerna, don't you worry. Jag har tagit coronatest, don't you worry. Don't you worry, child. Nu då? Nu ska vi till en andra sal här, tänkte jag. Kör vi. Hallå? Hallå? Var är ni? Vad gör ni? Ja. Sitter han så här hela dagen och spelar? Ja. Nej. Theo? Varför sitter du så där i mörker? Sitter du här hela dagarna? Jo, jag kan inte göra något annat. Jag har köpt massa mat. Nej. Jo, en av Theos presenter. Ja, och här är kaos men nu. Ja. Vad sa du? Hej. Hej. Jag är den där jag kan krama just nu. Ja. Hallå, kom upp nu, hundarna är här. Men jag är mitt. Nej men kom nu, du ska se all mat jag har köpt. Nej, jag tror ni kommer få en liten chock nu när ni ser hur mycket mat jag har. Nej, vi har ingenting här. Nej, jag vet. Mamma håller på att göra en stor rensning här hemma. Gud vad fina mina sängbord var. Och sänglampor, det var jättefint. Visst blev det fint, ja. Fattar ni? Jag kan visa, där. Verkligen. Jag ska bort båda de här bruna ska ut. Så ska jag ha speglar typ.
Nej, det skåpet som Susanne satte in i Spanien. Det rymmer jättemycket. Ja. Och är precis samma, det här vita och blanka som de är. Så det kommer bli så jävla fint ihop. Härligt. Och sen, ja, tänkte jag någon dag att du ska få komma hit. Typ när jag inte är hemma. Och bara slänga allt. Fy slänga fan allt vad skönt. Men orkar man ens se det i Wahlgrens värld igen? När vi rensar. Nej, men du kan göra det själv. Man, allt pynt från Theos födelsedag är fortfarande kvar. Ja. Men jag köpte ju alltså den där sackosäcken till Theo. Och en TV. Det här ska alltså rensas bort. Så att han nu i hans nya rum har en asgrym 42-tummare. Eller 40-tummare kanske. HD-TV. Hur kul? Han blev faktiskt jätteglad. Men ingen verkar liksom vara intresserad av att se hur mycket mat jag har köpt. För att alla bara går iväg. Ja. Men jag kanske gör för många såna här gester. Så till slut så liksom blir man inte förvånad längre. Pratade jag jättegott om mig själv där. Men jag är ganska bra på att liksom överprestera. När det kom, alltså när någon frågar mig så här, kan du bara köpa mer lunch? Då köper jag ju med mig förrätt, lunch och efterrätt och fika och middag och allting. Så att jag kanske inte chockar längre med sån här grejer. Alltså typ som att jag köpte en TV och en sackosäck till TV 13%. Det är lite väl. Men då hade jag ju faktiskt inte köpt julklapp och födelsedagspresent på 2 år till honom. För att jag helt glömt bort. Och ni vet när man är så där. Jag köper det här sen. Men det har inte blivit av. Så nu fick han en rejäl 13%. Och det förtjänade han. Du kan filma bara på hur mycket såna små mini-myggor. Och fy fan. Men kom nu då så får jag visa vad fan det är jag har köpt. Ja, det vill vi se. Alltså inte för att det är värsta grejen. Ja, vi har ju ingenting hemma. Nej. Då börjar vi med äppelmust. Oj, oh, oh, nice. Så här har jag sett ut i typ 3 dagar. Han har ju ingen äppeljuice hemma. Mm. Ett jättegott aprikosbröd. Nej men gud, vad mysigt. Nice. Chokladbollar. Oh, nice. Så du äter jag. Kardemummabullar. Men gud vad du är god. Med vänbröd. Oj, oj, oj. Jag tror du borde ha köpt den. Toastgagen. Oh, nice. Som du älskar. Köttbullar. Lasagne. Och den här var till dig. Pannbiff med... Men gud vad gott. Med ugnsrostade grönsaker. Värmer man på dem här? Så du är så söt, Bianca. Så nu har ni både middag, lunch, tack, fika. Älskade Bianca. Du är världens gulligaste. Så det här köpte jag i matväg. Köttbiffar med lite ugnsrostade grönsaker, potatis och en chèvrekräm. Köttbullar med potatismos, toastkagen och sen en lasagne som ligger i mikron. Och det här var det jag köpte på bageriet. Hur gott? Oh my god, Theo, den luktar så jävla gott. Vad är det här? Oh, vad var det? Ja, det är den där såsen. Mm, nice. Mm, den var skitgod. Det här är alltså från Lidingös saluhall som ligger i Skärsätra. Hepp, tips, det är så jävla gott. Va, har vi en saluhall? Mm, Skärsätra. Och sen den här är från Firren på Lidingö centrum. Och det här är ifrån Bröden Patisserie. Godkänd? Mm. Alltså på riktigt. Lasagne är typ fan med bland det bästa jag vet. Jo, men jag är ju här på grund av en anledning. Ja, Pernilla har ju skämt ut sig. Nej men, ja, man känner sig alltid så himla mycket fräschare när man är brun, solbränd eller liksom har lite färg i ansiktet. Mm. Så är det ju. Det är ju först då man trivs med omkring osminkad. Det är så himla skönt när man får lite färg i ansiktet. Men plus att man får lite glow av att få lite färg. Ja. Och då om man då inte har någon sol ut eller kan sola så har det ju funnits att man kan gå iväg och spraytanna sig. Och det är ju lite mäckigt och tar ju tid och man ska boka tid. De här, jag har gjort samarbete med de här rätt länge, de vet om. Ja, ni kan väl. Och Tan Revel. Ja, och det är det. Och då, den här videon är ett samarbete med Tan Revel. Ja, och det Bianca menar med att jag gjort bort mig var att när jag var i Marbella så hade jag fått en sån där Tan Revel av Bianca. Som jag tänkte testa då. Och det gjorde jag. I Wahlgrens värld. Katastrof. Ja. Okej, men då kan vi säga det. Om man ska testa, ska man ett, inte glömma att skaka flaskan. Nej, men inte vi ska gå igenom det här. För att grejen är, den här videon är ju samarbete med Tan Revel. Så att jag ska visa mamma nu hur fan man gör rätt. För när man gör rätt så blir det helt magiskt resultat. Jag är helt besatt. Jag har ju sett på dig och Vanessa och alla som kör. Så att jag var ju förvånad. Jag vet, men nu ska vi se. Om jag gör
till dig att det, alltså hur jäkla nöjd du kommer bli. Jag älskar att bli nöjd. Ja. Jag älskar nöjd. Att bli brun framförallt. Nöjd. Nöjd, nöjd, nöjd. Förlåt, jag ska bara ge mina hundarna lite mat här innan. Ja. Vi kan börja lite snabbt då. Jag har sminkat av mig. Och för att få ett så jämnt och fint resultat som möjligt. Och för att formulan, alltså produkten, ska hålla så länge. Alltså dagar. Så ska man ju helst ha skrubbat sig innan. Och det gjorde jag i morse faktiskt. Man kan ta peeling. Ja, men kom. Så här kräm med peeling. Ja, du kan använda massvis med produkter. Så att vi är osminkade nu. All natural. En annan, ett annat, jag har ett annat tips. Det är ju att inte använda produkter som innehåller olja nu innan man lägger på. Mm. För då fäster inte produkten. Och vänta lite så att dina produkter har liksom fått åkt in. Optimalt är att man gör det här på kväll. För efter 8 timmar då har produkten... På kvällen. Efter 8 timmar då har produkten liksom gett sin maximala effekt. Så helst det, gör man det här efter sin kvällsrutin och sen vaknar man upp då. Väldigt och det färgar inte på ögongottet? Nej. Mm. Aldrig gjort för mig. Nähä. Alltså det torkar inte snabbt. Efter en timme efter att ha applicerat så skulle du kunna lägga på dig smink. Jaha. Alltså du behöver inte ta bort den och lägga på. Otroligt. Utan det liksom gradvis blir... Mer då, då. Nu ska jag visa. Jag har med mig min egna lilla maskin som jag har laddat klart. Man ska helst ha den fullladdad. Vi ska gå upp i badrummet och göra det här, men jag ska bara visa. Du får ju då alltså, din maskin ligger på laddning. Mm. För är den fullad så får du bäst resultat. Ja. Så får man hem den här boxen. Wow. Den här har du sett. Här på baksidan så ser man ju till exempel att då, det var där jag skulle ha läst. Ja, här ser du till exempel att du laddar sådär. Och här står ju instruktionerna. Mm. Det stod även på baksidan. Den här tjejen är min kompis flickvän. Hon är så jävla snygg. Jaha. Jag har också varit modell med henne. I alla fall, så här står ju alla instruktioner och allting. Hur bra som helst. Sen finns det ju 2 olika formulas. Det finns den här som jag har använt jättelänge. Och sen så finns det också Luxury Dark. Så den ena är lite mer, ger lite mer mörkare resultat. Och den andra är det här som jag har använt länge. Så du kommer få välja vilken du vill ha. Gud vad bra. Men som sagt så kan man ju välja. Alltså du kan ju lägga på lager på lager på lager. Du kan ju välja helt själv. Vilken liksom typ av intensitet du vill ha i din färg. Ska vi gå upp nu och köra då? Just det! Min favorit. Man får ju med det här jättefina hårbandet som jag alltid har på mig varje dag. För då behöver man inte vara rädd för att man får ojämnt i pannan. Och den där gör ingenting om den blir lite färgad. Ja, men det som den här mest är till för är för att skydda håret här, för hårfästet här framme. Mm. Just för att den här formulan och färgen när du sprider på sig ska gärna inte komma på håret. För det kan ändra hårfärgen lite. Mm, okay, bra. Så att jätteviktigt att ha ett hårband eller en handduk eller någonting. Titta här, fint upplagt. Varsin maskin. De är fulladdade. Oj. Men gud, hundarna. Nej men. Innan vi börjar, så här är alltså resultatet på mina sängbord och lampor hemma hos mamma. Så fint. Okej, okay, kom in i bild. Nu har vi på oss headband. Jag tog med mig min, du fick köra din. Mm. Okej, okay, så det vi ska göra nu, det vet du väl. Här, vi ska alltså fylla på. Det här är maskinen, formulan. Ni som kan det här, ni experter, ni vet. Mm. Och man skakar då innan flaskan, för det gjorde lite. Det är inte så jättenödvändigt. Nej, man skakar maskinen sen, det är det man gör. Ja. Jag är ju inte det. Men det om de rekommenderar det så gör det. Okej, okay. Det viktigaste är bara att du alltså försöker exfoliate innan. Inga oljeprodukter, låta produkterna ha liksom åkt in i huden. Mm. För annars så kan det bli att det fäster sig på vissa ställen. Förstår du? Du öppnar upp den här bak. Och här i ska ju då formulan ligga. Då trycker man upp den här. Men wow, i. Fyll hela hjärna. Jag kan göra. Vilket team. Varför kan inte jag få göra? För den ska snabbt spolas. Mamma satt på sig tofflar. Det är därför hon numera är lite längre. Så nu är den helt fylld. Som sagt, den får gärna vara helt fylld. Och helt fullladdad. Det här är din. Mm. Varsågod. Jag ska fylla min. Okej, okay. Så nu ska vi då börja. Mm. Och nu gör vi långsamma rörelser. Ska du göra på mig eller jag på mig? Nej, jag ska visa hur jag gör på mig. Shaker, shaker, shaker. Och sen ska du göra på dig. Mm. Vi håller ett avstånd på 10-15 cm ifrån ansiktet. Mm. Nu ska jag göra framifrån för jag vill inte få din spray på min. Mm, okay. Och sen gör vi långsamma rörelser. Och varför gör vi långsamma rörelser? För att det inte ska bli randigt.
Ja, men också för att gör man för snabbt så händer ingenting. Den, den hinner inte applicera på huden. Okay. Och gör man för långsamma rörelser, då blir det fläckigt och inte jämnt. Mm. Så du måste hitta ett bra mellanting, typ så här. Och sen brukar jag börja med att gå uppifrån och ner så här. Mm. Hela ansiktet, sidan. Och sen går jag lite så här i pannan. Men vi gör det bara, för då... Okej. Okay. Och den är vegansk vill jag säga. Och luktar skitgott, det känner du väl? Absolut, absolut. Den luktar inte, vad heter det, brun utan sol. Det går inte att använda. Och den har gett det resultatet. Mm. Det är det bästa. Ja, oh, det är bästa. Resultatet. Jag är så spänd. Nu kör vi. Nu kör vi. Sätt på en bra musik. Ett, två, är du beredd? Nej, men bara... Du kan andas, men den stängs av efter 45 sekunder. Och det är bara för att man ska påminnas om att andas. Mm. Jag tycker ändå att du har bra avstånd och bra... Så, pausa då. Så, ta en liten andning. Nu har vi ett lager. Jo, vad skulle jag säga? Glöm inte bort att ta en tops i slutet. För man får ju in lite svart här. Så att man inte glömmer bort det och sen går på dejt och liksom, ja. Okay. Ska vi köra ett lager till? Ja, ja. 1, 2, 3. Det är en skön liten ritual, eller hur? Mm. Märker du, känner du också med den här att den inte klibbar? Nej. Nu har vi precis lagt på den. Men du skulle ju kunna åka in till stan utan att behöva ta bort någonting för att den klibbar inte. Nej. Okej. Nu ska vi göra någonting som heter contour. Oh my god. Man kan contour med den här. Mm. Mm. Och då gör du bara så här, titta på mig. Mm. Då går du bara samma avstånd. Men du kör liksom den här trean. Där du hade lagt in contour. Oj, okej. Som att jag använde contour. Men contour är ett sminksätt. Jag vet. Så. Mm. Ja, och så andra sidan. Går du lite närmare då eller? Ja, alltså jag vill inte ha så jättetydligt resultat. Jag vill ha ganska subtle. Man kan gå närmare om man vill. Mm. Men så länge inte bara blir fläckigt. Subtle. Hon vill ha det subtle. Subtle. Kolla så hon njuter. Och nu efter ska det gå en timma innan vi applicerar några typer av produkter på ansiktet. Okej, okay. Inga krämer och inget smink. Inga krämer, inte ta i ansiktet, inte förstöra den här magiska produkten nu, okej? Okay? Alltså du ser ju glowet. Så det bästa med den här produkten är att man inte får det här orange resultatet utan man ser verkligen solkysst ut. Mm-hmm. Jag tycker att det är att den är vegansk, den luktar gott, klibbar inte. Och att den är så jäkla enkel. Hur enkelt? Nej, men det är det bästa tycker jag. Att jag kan göra det här själv hemma. Jag behöver inte hålla på och boka tid och åka till. Men du måste följa instruktionerna. Ja, ja, det har jag förstått. Men och sen att man får det här glowet. Alltså glowet. Och ett annat jäkligt bra grej med Tannerable. När man brukar sminka bort typ sin spraytan eller brun utan sol. Så kan det bli så här fläckigt. Dag 2 och dag 3. Aldrig varit med om att den här blir fläckig. Ja. Alltså den bara så här väldigt, vad heter det, subtilt försvinner. Mm. Jättebra. Och jag kan säga att den gången när jag fick alldeles för mycket där, det var ju väldigt lätt att tvätta bort det då. Så att bara man gör det innan den där timmen. Ja, exakt. Mm. Mm. Och jag brukar göra det här typ 2 gånger i veckan. Men jag tar halsen också. Ja, men nu är det lite för nära. Mm. Mm. Oj, kolla. Jag ser att jag har fått färg. Right? Men alltså ser du inte direkt? Alltså kolla! Instant glow! Instant tan! Vad äckligt. Men nu måste vi ta, har du tops eller? Medan mamma letar efter tops så kan jag ju meddela er att självklart har jag rabattkod. Rabattkoden Bianca20. Den ger er 20% rabatt på allting på Tannervals hemsida. Det kommer ligga länkat nere i beskrivningen. Koden gäller i en hel vecka. Och hörni, i slutet av maj är det ju faktiskt mors dag. Och ni ser ju hur mysigt vi hade. Det är inte bara vi ungdomar som behöver lite extra glow och lite solkysst tän, utan faktiskt våra mammor också. Så det här är ju en ypperlig present till våra, alltså mormödrar, som kanske inte har riktigt koll på de där beauty hacksen som är moderna just nu. Så tips. Bianca 20, 20% rabatt. Hemsidan ligger länkat. Och Tannervals vill jag bara säga, det är 100% topp 3 av mina absoluta beauty hacks. Alltså jag vet inte vad fan jag hade gjort utan min Tannervals. Alltså ni ser ju nu bara liksom hur jämnt och fint och naturligt resultat, och att jag har det här glowet direkt. Och sen måste jag bara säga hur mycket jag älskar det här bandet. Ni såg ju det i min förra vlogg.
vad jag ropa. Att jag hade på mig den här frukosten. För jag har på mig den varje morgon, varje eftermiddag när jag kommer hem och hela kvällarna. Det här är det bästa jag vet. Okej, så ta den bara lite så här. För som du ser så kommer det liksom product. Så det är viktigt. Men det är oftast för att man står ofta så här när man lägger på spray. Jo! Påminner om min rabattkod. Åh, jag påminner om Biancas rabattkod. Bianca20. Så får ni 20% rabatt. I guess. Ja. Du, jag sa att det här är en jävligt bra morsdagpresent. För att det är morsdag i slutet av maj. Nej, men det är det ju. Så mamma kan få känna sig lite brun och fräsch. Ja, men för att jag sa också precis nyss. Att många av oss ungdomar blir mycket mer intresserade av hudvård. Och så här beauty hacks och tips och sånt. Mm. Som inte ni riktigt har koll på er redan. Nej. Nej, men alltså jag skulle bli så glad för en sån här present. Får jag behålla den här när du går? Ja, den är din. Får jag den? It's yours, boy. Nu ska jag börja använda den hela tiden. Och nu vet ju hur man gör. Men du, jag tänker att jag ringer dig om cirka 4 timmar. Så kan vi facetima så ska vi se hur resultatet har blivit. Ja. Kul. Right. Och vem vet, ni kanske får vara med på det samtalet. Vem vet? Inte du. Vem vet? Inte jag. Vi vet ingenting alls. Vi vet inget idag. Åh, vilken bra det här. Nej, verkligen. Vill du också testa Tan Revel? Då ska du prova den här produkten. Tan Revel makes your skin glow. Glow! Ja, jag vill bara visa innan jag avslutar just den här sektionen att, alltså, ser du fint? Really like it. Och ni ser att vi inte är orange. Nej, gud nej. Ingen sån här hemsk gul brun utan solfärg. Och ingen hemsk brun utan sollukt. Nej. Alltså jag och mamma är bäst på att sätta oss ner vid den här köksbänken och bara scrolla på telefonen. Och nu har det gått en timme. Ja, jag skulle nästan säga 2 timmar. Nu ska jag åka till staden, där var min taxi. För att Filip ska laga middag. Så vi syns hemma. Bye bye. Hej då, vänta. Vadå? Gör så igen. Vadå, ska jag låtsas vlogga? Så nu ska jag åka hem. Och äta middag med Filip. Mysbys. Mysbys? Ja, mysbys. Ja. Jag tror du sa muspuss. Musprutt. God dag, god dag, god dag. Nu är jag hemma. Städarna har varit här. Så fränt. Och Filip håller på att tända ljus. Som bitchen han är. Precis. Vad blir det till middag? Sugar mamma. Vad blir det till middag? Hon sa försörjer mig. Nej, men jag lägg av. Har inget jobb. Jag har ju ingen egen ekonomi. Du har 2 jobb. Du har egen ekonomi. Jag vet, men. Vad blir det till middag? Lax. Mm. Och jag får inte säga vad det är på hacksallad. Vi kallar det för hacksallad. Uh-huh. Utan att göra någon upprörd. Ja, alltså kan vi prata lite om det här med alla ni som lägger kommentarer på Philips kanal. Utan att nämna några namn. Nu kan vi faktiskt bara ta det här snabbt. Vadå? Alltså, italiensk mat. Det finns italiensk mat. Och det finns väldigt mycket italiensk mat och väldigt många rätter som ni här i Sverige inte är familiar with. Men som jag är uppvuxen med och som Filip har blivit förtjust i tack vare att han har varit en del av mig och min familj nu i 6 år. Och sen så finns det ju italiensk-amerikanska rätter som är väldigt populära. Och både jävligt mainstream. Ja, väldigt mainstream. Men både väldigt populära att äta, att laga och att titta på YouTube. Att Filip lagar rätter som är populära, som ni vill se. Och som också såklart ger honom mycket views för att det här är hans jobb. Det betyder inte då att han kopierar recept ifrån någon annan. Alltså en chicken parm sandwich har man hört talas om förut. Varför Filip lägger upp det på hans kanal är för att han vet att det att ni är intresserade av det. Nej, men det jag bara vill säga var att jag blir ganska så här frustrerad när Filip hoppar på. Det eller vad säger jag? Ja, faktiskt. När folk skriver på din YouTube att du kopierar andra YouTubers recept. För det vet jag med handen på hjärtat att det är det sista han gör. Filip har typ 150 stycken recept som han vill laga på hans kanal. Och han bollar alltid med mig, vilken tycker du att jag ska laga just nu? Och då säger jag tror att det där hade folk tittat mest på. Ja, för de skriver ju nämligen att jag rippar av andra personers recept. Men det är såhär, ta till exempel en tomatsås som säger. Så som jag alltid gör med tomatsås. Det är 3 ingredienser. Då kan man ju räkna upp sitt huvud. Hur många alternativa sätt kan man göra en tomatsås med 3 ingredienser på? Förstår jag vad jag menar? Ja. Det är ju så på insikt som det kan bli. Jag tror att just här i Sverige så är det så att ni tror att det finns några vissa
får typer av pastarätter, men åker man till Italien, alltså, ja, tro mig. Och har en annan kille haft en YouTube matlagningskanal i typ 2 år, självklart har han då hunnit laga fler rätter som Filip kommer att laga, för de gillar samma typ av mat. Så som Benjamin och Filip gillar att laga samma typ av mat, så betyder inte det att de kopierar varandras rätter. De lagar bara samma rätter! Exakt, tack för mig. God. Kolla bara här, vad fint. Den ska bli som ett litet stilleben ihop. Vad heter det? Vad kallar du det? Stilleben. Vad handlar det? När man alltså lägger upp saker i liksom ett, som ett stilleben. Ja, ett stilleben, ja. You brought out the best in me. We had everything we needed. You put me aside and turn out the lights. Kolla den här. Ah, ett litet stilleben. Nu ska du inte stå så här, då. Jag sitter och öppnar lite paket, för jag har fått hem prover på upcoming funny things. Så jag kommer sätta mig och jobba lite nu medan Filip lagar käk. Precis till middag. What was it all for? I don't know you anymore. We go back, we go back, we go back. Oj, oj, oj. Vad gott. Det här, hörni. Det är bland det godaste vi vet. Vadå? Allt är det godaste, eller hur? Ja, men jag älskar ju mat. Man kan ju inte gilla en rätt. Det som jag gillar inte människor som bara gillar en typ av musik. Det är sant. Mums, mums, mums. Let's enjoy. Klockan är 11 och jag har ju helt glömt bort att vi skulle facetima mamma. Så jag tänker typ att vi gör det och hoppas på att hon inte har somnat, helt enkelt. Mamma är ju nämligen bäst på att somna, alltså framför tvn i soffan. Alltså hon är verkligen en tonåring. Somnar på soffan och vaknar upp så här 4 på morgonen. Och hur är din färg? Bra, jag är jättebra. Vänta, jag måste se. Man ser det, va? Alltså, hur fint blev det? Jättefint, jag är så nöjd. Men alltså, gud, mamma, titta. Nej, men visst är det bra? Men herregud, du har så fräsch. Nej, men gud, mamma. Kolla skillnaden nu på här innan från Marbella och nu. Det där måste du ju fortsätta med, det fattar du väl? Ja. Jag ska köra det hela tiden. Alltså min finne lyser. Men gud. Det ser ut som att den är på väg ut ur ditt huvud. Jag vet. Och jag ville bara dubbelkolla, för jag lovade att vi skulle visa ditt resultat. Mm, jag är supernöjd, måste jag säga. Det blir min nya grej. Vad kollar ni på? Robinson. Ja, vi är med. Gör ni? Ja, vi kollar också på Robinson hela tiden. Vi kollar också på Gränslandet. Ja, jag älskar det. Det är typ roligare. Jag vet, visst är det. God natt på er. God natt, Bianca. Älskar dig. Älskar er. Puss, puss. Puss, hej. Ja, hörni, det är dags för oss att gå och lägga oss här också. Så glöm nu inte att använda koden Bianca20 som ger er 20% rabatt på allting på Turnables hemsida. Länken kommer självklart ligga länkat ner i beskrivningen. Så heter det. Och 20% delar alltså i en hel vecka. Så dela mer utav koden till era vänner, så de också kan få det här jättefina lystret, den naturliga tänen och glowen. Och påminnelse är ju alltså om att produkten är vegansk. Väldigt viktigt, för ni brukar fråga mig det ibland. Och ni frågar ofta när jag kommer ut med en ny kod. Så här är vi. Nu fick jag sms här. Som sagt, en superbra morsdagspresent. Så om ni inte vet vad fan ni ska ge till er mamma. Eller någon ni tycker om. 20% rabatt på koden Bianca20. Tack för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så vi snart når 400 000 prenumeranter. Älskar er alla. Och likea videon om ni tyckte om den.